Om du har gjort en automatisk litteraturförteckning i Word och behöver sortera om den av någon anledning, till exempel så vill jag här att Granlund ska komma före Banks, bara för att jag vill det, så kan det vara lite mäckigt därför att så snart du väljer att uppdatera fält så kommer alla att hoppa tillbaka till sin ursprungliga plats. Och det beror på att det här är fält som Word hanterar automatiskt. Så om du vill kunna sortera om din litteraturförteckning så att den blir precis så som du tycker att den ska vara, så behöver du se till att du får liksom loss hela litteraturförteckningen ur fältet här. Och det kan man enklast göra genom att först se till så att man har någonstans att flytta den till. Så jag går till start och bockar i den här visa alla tecken. Och sen så ser jag till så att jag har lite extra radbrytning här, bara för att jag ska ha någonstans att lägga den. Och sen i själva litteraturförteckningen så gäller det att markera allting utom den allra sista punkten här. Och skulle det inte vara någon punkt för slutet så får man helt enkelt ta och skippa sista siffran eller vad som nu kommer. Man ska markera allting utom det sista i fältet. Så, du ser att jag inte har markerat precis det sista här. Och sen så kan jag bara dra upp texten hit och då liksom hoppar den ut ur fälten. Så nu är texten inte längre i ett automatiskt hanterat fält, utan nu kan jag möblera om hur som helst. Och här nere ligger, du ser, en liten grå ruta som talar om att här nere ligger den automatiska sorteringen. Och då kan jag ta och radera alla de raderna så jag är av med den helt och hållet. Men det här är något som du bör vänta med att göra till precis i slutet, för att i och med att man gör så här så har man ju också tagit bort alla möjligheter till automatik i den här litteraturförteckningen. Utan vill jag ändra någonting i den från och med nu så får jag göra det helt manuellt. Jag tar och stänger bort den här, visar alla tecken igen så vi ser hur fint det blev.